den är två, det hunden var tre syskon. Jag också har. Min farfar, de var alla officerare. Det är min mamma. Nej, bekant från oss har varit i besök hos oss. Och hon sade, jag måste din mamma måla. Så har han gjort det. Förstå vad de pratar. Så jag sa det, ni kan prata tyska, så många människor kan tyska.